Elisabeth Höglund. Jajamän. Du blir inte nervös av att stå här och bli filmad? Jag har väl gjort det några gånger, så att det är inga problem. Ja, jag tänkte det. Du är en mångsysslare verkligen, men idag handlar det om kanske en mer dold sida av din produktion som konstnär. Ja, dold är det väl kanske tyvärr lite för mycket, även om jag håller på hela mitt liv och målat och ställt ut sedan 1989 och haft en 70-80 utställningar. Så är det så, och det har skrivits mycket om det, men det har liksom inte trängt igenom riktigt, för jag har ju jobbat som journalist och du vet, skomakare blir det läst och allt man gör vid sidan om, det är liksom amatörism. Så att jag har inte blivit känd, jag har inte slagit igenom på det sättet som jag hade trott och hoppats. Du har målat länge, men det kanske har fått mer utrymme nu när du inte jobbar lika intensivt längre i yrkeslivet. Ja, nu kan jag satsa mera på konsten. Jag jobbar ju lite grann, jag bloggar och skriver och sådär och håller konferenser och så, men jag får mer tid för måleriet och det är därför jag har kunnat hålla den här utställningen här nere. Vi är på fastighetsbyrån i Estepona, ja. Och utställningen pågår till den 30 november. Vad är det för typ av tavlor man hittar här? Och det är naturmotiv, framförallt från Mellansverige och Skåne, Bryssel, bokskogarna i Bryssel som jag lärde mig älska när jag jobbade där på 90-talet. Sen är det lite faktiskt två stycken små strandmotiv från Medelhavet här nere också, några mil härifrån. Så att det är blandad kompott, det är inte så mycket spanska motiv än, men det finns ju fantastisk natur. Så att bara man ger sig iväg och letar så kan du hitta de mest fantastiska berg och sjöar och skogar och bergsjätter och allting. Det gör det definitivt, och du kanske får tillfälle att upptäcka det också, för att du har ju boende här sedan ett drygt år tillbaka. Ja, sen till och med ett och ett halvt år tillbaka så har jag lägenhet i San Luis de Sabinas då i Manila kommun, 2 mil här från Estepona. Och där är jag så ofta jag kan. Skönt att komma ner och vila upp sig. Och där kan jag också sitta och skriva och där kan jag också måla. Så att det är ju bara att flytta ner verksamheten några hundra mil. Hur ofta är du nere på besök i Spanien? Ja, i år då, 2015, så är det 50 gången jag är här. Och min man är 3:e gången. Och det känns som en bra fördelning. Vad gillar du mest med Spanien då? Ja, jag tycker inte om den här förfärliga värmen. Så att nu, som det har varit nu i mitten på november, så är det fantastiskt. Det är som svensk högtryckssommar. Ett underbar, fantastisk värme. Alltså lagom värme. Så det här tiden är den bästa. Tack så mycket. Tack. Vi ska säga det. Välkomna till Fastighetsbyrån i Estepona fram till den 30 november. Jajamän.